Nej, klockan, och vad gör vi? Klockan är 5:30 och vi ska gå ut för att kolla på soluppgången. Solen är redan upp, men det blir ganska fint ändå. Var är vi på väg? Nu är vi på väg ner till kanjonen som ligger utanför Abisko och vi ska kolla in den väldigt fina soluppgången. Vad tänkte du om det här stället då? Var det värt det? Fick du några bra bilder? Jag fick några bra bilder. Fick du några bra shots? Jag fick väldigt mycket bra shots. Kan vara det bästa drönarshotet jag någonsin fått. Kan ha varit värt det att gå upp 5:30? Ja. Ska vi sova nu? Nej, ska vi laga mat här. Och redigera. Okej då.